de har åkt säsongens första tävling under helgen. Och det var en tävling med plats för människor i alla åldrar. I kortbanan i Kristinehamn hade det kommit skridskoåkare från hela landet. Allt ifrån svenska senioreliten till våra färskaste skrinnare. De yngsta, bara 6 år. En av 88-orna, Johanna Nilsson, är med för första gången. Försiktigt tar hon första kurvan, utan några större problem. Kommer ut på rakan, sätter fart och har där avverkat hälften av det 111 meter långa loppet. Till kurva nummer 2 har hon fått upp farten ordentligt och kanske går det lite för fort. Men Johanna är snabbt uppe på benen igen. Spurtar mot mål och fullkomligt glider över mållinjen. Att åka på långrör är inte alltid det lättaste. Tredje gången jag hade långrör, för förra gången hade jag bara vanliga svarta skridskor. Vad är det för skillnad tycker du? De är mycket svårare och när man kommer ut med de här vanliga skridskorna på isen, då liksom åker man inte ihop så här med fötterna, men när man kommer ut på långrör då åker man ihop. Varför har du långrör då? Jo, jag vet. Du vet, går det fortare också kanske? Ja. Hur fort går det egentligen? Ja, ganska fort. Jag kan inte säga hur fort det går, för det går väldigt fort. Mellan loppen håller Johanna och hennes kompisar igång med snöbollskrig. Sen är det dags för taktiksnack. Vi ska vinna, vi ska ta dem, vi ska skära rumpan av dem. Morsan är med också. Mamma säger lycka till och så är det dags för nästa lopp. Och den här gången är hon snabb i starten, Johanna. Första kurvan tar hon galant. Likaså den andra. Och går tack vare det här fina loppet från 6:e till 4:e plats. Men Johanna är bra på annat än skridskor också. Historier till exempel. På en lopp och tillskån bärgans uppbildning som hade längst först med norsken. Ha ha ha.